Välkommen till World Champions Superfinal med världens absolut snabbaste skateboardåkare som två dagar i slutet av augusti möttes för att göra upp om vem som kör mellan 50 kronor på effektivaste sättet. Viking Hardestrand från Göteborg, en av favoriterna, har flera VM-titlar bakom sig, senast Riga 2016. En annan av favoriterna är Hugh McLaren, världsdominanten från Denver, USA i orange bana här. Arenan, Storgatan, Linköping. Målet mitt på Stora torget. Fyrtio åkare har tidskvalat om de 16 finalplatserna. Åkarna möter varandra här två gånger. Bästa totaltiden går vidare. Varje kon ger 0,1 sekunders tillägg. Avståndet mellan konerna är mellan 1,70 och 2,10. Vi kommer alltså in i åttondelsfinalen och redan här möts vi av tävlingens första överraskning. Orange hjälm, Fabian Björnstjärna, svensk mästare redan 1979, har då oväntat kvalat in bland de här 16 bästa åkarna. Men kanske orealistiskt att slå Viking Hardestrand som går in på 12,69 plus en kon och är vidare till kvarten. Men snyggt kört utav Fabian. En annan legend är Hugh McLaren, som Viktor Hardestrand, lillebrorsan, ska möta här. Jo, i vit hjälm, orange bana. Och efter första åket så leder McLaren med 0,28. Men Viktor var snabbast i starten. Det gäller att hålla nere konerna. En kon var här, så här långt. Två koner. Och den konen som föll för Viktor, den var det faktiskt McLaren som har ner där. Och Viktor är snabbast. Oväntat, Hugh McLaren utslagen alltså. Det var nog inte många som trodde. Viktor vidare med 0,33 sekunders fördel. Och i kvartsfinalen då får Viktor direkt kanske den allra svåraste motståndaren den här dagen. Snabbaste kvaltiden hade nämligen Christopher Dupont från Frankrike. Som är blixtsnabb i starten. Och i den här banan har det visat sig att det är viktigt att hålla nere antal koner som man river. Två koner där för Dupont. En för Viktor såg vi precis. Dupont först över mållinjen på en kanontid. 11,79 plus två koner. Viktor 12,06 plus en kon. Det gör att Christopher Dupont leder inför andra åket med 1700 delar. Det här är Gustav Galitzis i vänsterbana. Möter landsmannen från Lettland, Janis Kusmis. Janis Kusmis som också anses vara en av de fyra absoluta storfavoriterna till titeln här i Linköping. Och han rullar på fort som tusan, river en kon. Men Gustav ser med. Ganska liten marginal. Och efter första åket är det bara 1200 delar som skiljer de här två åkarna. Janis Kusmis 12,16 plus två koner. Gustav Galitzis 12,24. Ja, andra åket då. Christopher Dupont leder då över Viktor Hardestrand. Vem är snabbast i starten? Det avgör mycket. Ja, en liten fördel för Viktor Hardestrand och Dupont river direkt en kon. Och han river fler koner. Åker bara Viktor felfritt här nu så är det Viktor som tar sig vidare. Oväntat, Viktor Hardestrand slår ut Christopher Dupont kvalettan. Och Christopher Duponts tid här, 11,75, är den snabbaste under finalerna. Men plus åtta koner gör att Viktor är vidare till semifinal med 3700 delar. Bara 1200 delar skiljer Janis Kusmis och landsmannen Gustav Galitzis här i andra kvartsfinalen. Men om vi tittar noga där så kör han faktiskt fel i banan, Gustav Galitzis. Och det är Janis Kusmis som ganska enkelt utan att ta en enda kon går vidare till semifinal här. Alltså DQ för Gustav Galitzis. Något som troligen Janis Kusmis inte märkte av för han hade kommit i mål och därmed två rätt hårda race i kroppen inför semifinalen. Viking Hardestrand har haft en lättare resa och är nästa sekunden inför sitt andra åk före letten Tom Dreiblatz. Viking kan rulla ner på säkerhet, river inte någon kon. 12,32 är tiden. Och när Viking Hardestrand möter Janis Kusmis, vilket de nu kommer göra i semifinal, så brukar det vara ganska hetsk stämning. De här två har tampats många gånger mot varandra.
och ingen av dem tycker om att förlora, synnerhet inte mot den andra. Let's go! I den fjärde kvartsfinalen slog sen ryssen Anton Nikolin ut ukrainaren Stas Mironenko. Så i den första semifinalen, då är det lillebror Hadestrand här i vit bana som möter just ryssen Anton Nikolin. Viktor som tagit skalp på skalp så här långt i tävlingen har också kört ovanligt klint. Och gör så också här med bara en kon. 12-0-3 mot Antons 12-26 plus två koner då. Och det gör att Viktor leder med 0,33 sekunder inför andra åket. Brorsan, Viking Hadestrand mot Jannes Kusmis i den andra semifinalen. Det här är prestigemötet. De här två åkarna tycker inte om att förlora mot varandra. Viking orange bana, Jannes Kusmis i vit. Och de är precis jämna i starten. Nu gäller det att hålla ner i konerna. Jannes drar en, två. Det gör naturligtvis att han blir lite nervös. Tre. Och de är ungefär samtidigt över mållinjen. Men Viking på en fantastisk tid. Dagens bästa, 11.96. Jannes på 11.92 plus tre koner. Så något snabbare i tid. Men med tre koner så lägger han 0,24 efter inför andra åket. Fördel Viking Hadestrand. Fördel också Viktor Hadestrand inför andra semifinalåket mot Anton Nikolin. Han leder med 0,33 hundradelar. Jämt i starten. Anton i vit bana. Driver en kon. Driver två. Viktor än så länge felfri. Ja, där tar han också två, men Anton tar en på slutet. Och Viktor är till final. 0,26 hundradelar även om han förlorar i det här andra semifinalåket. Får alltså möta antingen brorsan eller Jannes Kusmis i finalen. Nu är de inte helt glada på varandra. Har kvalat in på en av de två finalplatserna. Ska det bli brorsan Viking som tar den andra? I usually just need a drink of water, but I was on the bottom part. Är det något Jannes Kusmis inte vill så är det förlora mot Viking Hadestrand, speciellt inte här. Viking Hadestrand! För honom den moraliska finalen. Viking leder med 24 hundradelar inför andra åket. Men Jannes Kusmis har en växel till, det vet vi. Lika väg, klint så här långt. En kon för Viking, två koner, där är Jannes nästan i fatt. Bra gott, två koner också, men det för över mållinjen. 11.73 för Jannes Kusmis, snabbaste råtiden idag. Plus tre koner, Viking 12.06, det här kan man handla om tusendelar. Vem är vidare till final? Jo, med 6000 delars marginal. Viking Hadestrand vidare och får möta lillebror Viktor i finalen. Där är damfinalen. Lynn Kramer i orange bana har varit världsdominant under så många år. Men äntligen har hon en utmanare utav klass. Marie Erika Belta från Lettland som tar över tronen som världens snabbaste dam på slalomsidan när det gäller skateboard. Maria Erika Belta alltså. Matchen om tredje platsen då står mellan Jannes Kusmis och Anton Nikolin från Ryssland. Jannes Letten som avskyr att förlora. Kör på bra här, men det gör ju Anton också. Många koner dock. 12-18 är råtiden på Jannes plus 5 kronor. Anton kör på 12-27 plus 6 kronor. Och Jannes leder med 1900 delar. Alltså, det kunde fan inte bli bättre. Så jävla gett. Det är ju final. Bara vi håller inom familjen. Nu kommer de alltså upp på startsampen. Viktor Hadestrand på den vita sidan. Och Viking Hadestrand på den röda sidan. Riders ready. Viking orange bana, lillebror Viktor i vit bana. Ja, heja på vem ni vill, men det här är bröderna Hadestrand, så heja och tjoa
och applåderar när de kommer ner här. Halva banan körd och det är oerhört jämnt mellan dem. Och det är till och med så att det ser ut som att Viktor är först över mållinjen. Viking 12-19 plus en kon. Viktor 12-09 och ingen kon. Alltså 21 hundradelars fördel för Viktor inför det andra finalåket. Men först så ska vi se vem som slutar trea i den här tävlingen. Anton Nikolin från Ryssland i orange bana. Janis Kuzmis Lettland i vit. Vem kommer sluta trea idag? Tre koner där på Janis, en på Anton. Janis är först över mållinjen. Tiden 12-13. Anton 12-19 plus två koner. Janis har fem koner. Men ett försprång. Men det blir Anton som tar tredjeplatsen. 0-0-6 för Janis Kuzmis, som måste vara oerhört missnöjd med den här dagen. Först förlora mot Viking Hadestrand och sen också mot Anton Nikolin och bara sluta fyra. Några som är desto nöjdare, det är bröderna Hadestrand. Ja, show och shimma nu. Här kommer alltså bröderna Hadestrand i finalen i World Champion Superfinal. Det här är andra åket. Viktor ledde i första. Ska Viking kunna komma i kapp? Nej, det är Viktor som är först över mållinjen. Viktor Hadestrand som vinner World Champion Superfinal. World Champion Superfinal segrare. Bäst i världen. Gratulerar. Det känns helt underbart alltså. Från en nionde plats och det trodde jag inte. Så det känns hur jävla grymt som helst. Nu kommer jag sova gott. Du fick först den här skalpen, Hugh McLaren. Alltså den absolut mest meriterade skateboardåkaren i världen. Honom tar du? Alltså jag visste att jag var lite snabbare, men jag hade för mycket koner. Så jag visste att skulle jag hålla ner dem så var det ingen omöjlighet. Och så blev det. Så står du där med brorsan. Hur är tankarna? Hur går tankarna? Alltså vi säger till varandra att vi blir lika glada med som jag vinner. Men alla vet ju att det där stämmer inte. Så när min tanke var bara, nu ska jag i mål snabbast. Han ska se min rygg liksom. Men jävligt kul att stå där med brorsan. Jag vet ju att Viking är grym underläge, så... Ja, det var bara att kötta på. Viking är grym. Viking är ju helt fantastisk, men du har slagit honom. Ja, det känns hur jävla grymt som helst. Riktigt fett. Stort grattis. Tack så mycket.